Ja, lokalfotbollen är på landslagsfotboll, P16-turnering för fyra nordiska lag. Sverige inleder på bästa sätt, 3-0 över Norge. Jag står här med målskyttarna. Ludvig Arvidsson gjorde 1-0. Jag fick bollen av Axel Wenner, ett fint crossboll. Tog ner den, försökte utmana min försvarare som är förbi. Och sen, det var bara skjuta och hoppas på att den gick in. Målvakten försökte ta honom, ja, men han styrde upp den under taket. Exakt. Ja, 2-0. Det blir ibland inte 2-0. Jag löper neråt mellan ytterback och mittback. Filip Öhman spelar den. Och så får jag den. Gör en skottfint. Gör en till skottfint. Och sen placerar jag den i första hand. Och trean? Miljan Öberg, 3-0. Jag får en passning på fötterna från Axel Brunner. Och driver den hela vägen på kanten, viker in, viker ut och skjuter med första, i första stolpen med vänsterfoten. Om jag säger så här, 3-0, det var lite underkant. Ja. Du spelade riktigt bra och hade bud på många fler chanser. Mm. Hur långt kommer det att räcka nu i turneringen då? Ja, vi får väl hoppas hela vägen. Vi har två lag, två bra lag till att möta, men vi är i form och tror vi kan gå hela vägen. Vad tycker ni, vad tyckte du gjorde det bästa idag? Ja, jag tycker såklart att det sköt med vinst, men jag tycker alltså, framförallt spelet, alltså 90 minuter tycker jag. Vi är lugna när vi inte har boll, vi vet när vi ska pressa och när vi har boll så tycker jag att vi spelar helt jättebra kombinationsspel och sånt. Vad kommer ni att göra? Lika många mål på Danmark och Finland? Ja, det tror jag. Om vi fortsätter spela så som vi gjorde idag så tror jag att det kan räcka hela vägen med att vi vinner alla matcher. Ja, men då tackar vi för underhållningen på Alnö, eller Släda IP på Alnö. Det är nog ett ställe ni aldrig talat om förut. Men nu vet ni, nu har ni vunnit mot Norge. Tack så mycket. Tack. Och lycka till i fortsättningen på karriären.